Idag så tänkte jag att jag skulle styla mitt hår naturligt. Så jag har precis hoppat ut och duschat. Så jag är jätteblöt. Så kommer jag använda den här produkten från Continue. Vitamin B5 Curl Definer. Jag använder ganska lite av denna. Annars tycker jag typ att håret blir lite tungt. Och så bara jag lägga ut den överallt. Och så går jag igenom håret med en borste. Det är också mycket lättare att göra det om man har så här lagt i någon form av kräm. Det är typ som ett glidmedel. Och sen så kommer jag ha huvudet upp och ner för det är mycket lättare att lägga i produkterna då. Jag kommer använda mousse och gel för att få bättre stadga. Vi börjar med moussen. Lägger ut i hela håret. Och sen så tar jag håret så här och formar in produkten för att så sprida in den i håret mer. Jag kommer avsluta med gelen. Jag tar ganska mycket och så lägger jag ut den här i hela håret. Jag är ganska noga med att så här försöka sprida ut den så mycket som möjligt. Man kan använda borsten, det gör jag ibland men jag orkar inte idag. Och så gör jag samma sak där. Plockar upp håret så här. Och kramar in det i håret. Och det är även nu som jag liksom så här formar lockarna. Mitt hår är väldigt blött nu så jag kommer ta en handduk. En sån här lite mjukare handduk till håret. Och så kommer jag så krama håret bara att jag gör det med handduken. Och då får jag också bort lite av fukten. Jag ska försöka sminka mig lite snabbt här. Men idag är dagen. Vi ska till Ikea och kolla på soffan. Vår nuvarande soffa är ju liksom katastrof. Den är ju totalt sönder. Så en ny soffa har vi ju tänkt att vi skulle skaffa ändå. Men vi är lite så här oense om hur vi ska göra. Och vad för soffa vi vill ha. Och vi vill gärna ha det bestämt innan vi flyttar. För alltså om vi tar en soffa på Ikea. Så kan vi behålla vår nuvarande soffa lite längre. Då tar vi med oss soffan när vi flyttar. Men om vi bestämmer oss för att vi inte ska ha en soffa på Ikea. Då ska vi slänga vår soffa innan vi flyttar. Vi kan liksom inte göra oss av med den sen. Den är jättestor och jobbig och det är svårt för oss att ta den till tippen. Jag vet att det var jättemånga av er som skrev till mig bara hyr ett släp. Och det är väldigt svårt att hyra ett släp när man inte har en dragkrok. Jag kan inte hänga ut genom bagageluckan och hålla fast släpet. Men om vi beställer med Ikea så kan vi liksom få bort soffan. Men vi behöver bestämma oss för en soffa. Jag är inte ett jättefan av Ikeas soffor. Där är inte direkt några som jag så här tycker om jättemycket. Men vi ska till Ikea, vi ska provsitta, vi ska kolla runt lite och se om vi kanske hittar något som vi tycker om. Och så får vi se hur vi gör med den nuvarande soffan. Svåra soffbeslut. Min eyeliner blir helt fuckad, så den blir inte så bra. Men skitsamma. Jag ska göra lite snabb lunch så att vi kan åka sen. Vi ska bara snabbt in på Biltema och köpa en sån här Sverigeskrapa. Den här blev det. En styck färgskrapa. Ja, så får vi hoppas att det funkar med bordet för att jag har försökt att skrapa bort färgen med en kniv och det fungerade inte. Så jag ska se om det är mer effektivt med färgskrapan. Annars får jag tänka om så kan jag inte betsa den. Men vi får se när vi kommer hem. Nej, den är för djup. Ja, alltså den är så jävla djup.
Det blir inte nice för att folk ska på bröda. Nej. Typ där funkar bra om det bara, när det är bara till dig och mig. Ja. För vi ligger ju ändå alltid i en soffa lite så. Ja. Vad är det från där hörnet? Jag vet inte riktigt. Det är så det får ut. För jag når inte ens när jag har satt lite golvet. Nej, nej alltså det var jättegott. Det är nog bara ihopsatt så. Så jag kan nog bygga ihop det lite hur du vill. Detta var en snygg färg också. Ja, det var skitsnygg färg. Du vill ju ha grå soffa, det är lite ja. Gott i den, men den är ändå bäng. Ja. Det är bara två och två sits. Och en person. Ja, jag hade velat ha passlång och typ två sits. Ja, jag tänker det med här. Det är typ lagom och sen så har man en fåtölj också. Ja. Den har höga ben också. Så. Ja. Och att dammsugaren kommer under. Mm. Vi är lite... Nej, det är det. Den är inte jävla snygg. Vi är lite sugna på den här Äpplaryd. För att... Ja, den var skön och den var snygg. Men man kan inte ta av de här dynorna. Sittdynorna. Den är okej, va? Fast det är ju det att du kan ta av det här bak. Och där är de på. Ja, så det är lite så jobbigt. Man kan inte tvätta den. Och det är det vi inte gillar med vår nuvarande soffa. Men vi har denna i åtanke i alla fall. Vi gillar ju så här Söderhamn, men vi tycker den är alldeles för djup. Man kan liksom inte sitta upp bekvämt i den. Ja. För att demonstrera. Man sitter liksom som en påse potatis. Ja, så det är inte så nice. Och så en fotboll eller någonting. Alltså det är en jätteskön soffa. Alltså jag tycker inte den är så skön. Förutom då att du sitter som... Den andra var skönare. Nej, jag tycker nog den här var skönare. Ja. Sätt dig denna. Men den var bättre än den där borta. Det är liksom, det är en bra soffa för oss. Ja. Men det är inte för gäster. Ja, vi sa det att det är bra för oss men inte för gäster. För att man kan typ så här ligga. Typ, jag tror det här var en skitmysig soffa att ha hemma liksom. Ja. Faktiskt. Det är bara det att när man har folk i ögon så är det ju inte så bra. Man kan liksom inte så här... Man kan inte sitta i soffan och typ umgås med folk för att man kan inte sitta upp. Man måste ligga ner så här. Mm. Och det är det som är det negativa. Oh my god, jag tänkte bara ligga så här och backa upp och kolla på film och allt. Ja. Hur nice. Ja. Ja, jag vill fan ha en Söderhamn eller? Ja, jag vet inte. Så jävla skönt. Vi får testa några. Fan, alltså de som kommer, fakta om som kommer hem till oss. Alltså de får skylla sig själva. De får sitta på golvet. Ja, nej men då får vi ligga i soffan och sluta klaga. Eller? Ja. Hur skön. Alltså är det inte dumt det skön? Kom hem och ligga hos oss. Det är nog typ de sköna soffan. Alltså, ja. Mycket skönare än vår nio soffan. Detta är Landskrona. Men den är... Så den är ju ganska skön faktiskt. Ja. Jag gillar inte riktigt mönstret på... Nej, det här ser inte så nice. Nej. Det ser typ lite skitigt ut. Jag vet inte, jag tycker typ det ser för så här propert ut. Typ. Ja. Det var denna här jag ville ha från början i den här färgen. Men jag har ångrat mig. Snabbt bytt mina byxor så att jag kan påbörja skrapandet där ute. Jag hoppas verkligen att det här ska gå. Annars så behöver jag skrota min idé. Den är ju bara skarp på ena. Kolla, det blir bara... Alltså, den river bara upp. På
kanten. Oavsett hur jag trycker. Jag gjorde så att jag tog av allt det där fibertagningsmedlet. Och sen efter det så slipade jag. Och alltså färgen sitter som fan. Vi gick inte bort med skrapan. Det är så svårt att få bort det med slipmaskinen. Så jag slipade och slipade. Och sen efter det la jag på ett lager till med fibertagningsmedlet. Så vi får se om det går bort med det. För jag tänker nu är det mycket tunnare lager med färg, så om det kan tränga igenom det och liksom lösa upp det, så ska jag låta det sitta troligtvis i många timmar. Så jag kan nog inte kolla för oss antingen ikväll eller imorgon hur det har fungerat. Jag gjorde det bara på ena sidan. Om jag kan få bort färgen då med skrapan och sen bara behöva slipa liksom det sista, då kommer jag göra så på hela bordet. Men om det inte funkar så ger jag upp på min idé med att liksom kunna betsa bordet. Och då kommer jag bara måla det med lackfärg. Alltså jag tror inte att jag vill måla det i samma färg, alltså så här vitt. Det känns tråkigt, så alltså jag har sett lite bilder på Pinterest. Jag har så här lite färgglada bord. Jag har varit lite inne på gult. Men sen samtidigt så känns det som någonting som jag så här hade tröttnat på snabbt. Men jag är lite sugen på att typ måla den i någon lite mer så här beige nyans. För då är det ju ändå något lite roligare än vitt. Ändå liksom neutralt och så här fungerar med allt. Men vi får se hur det går i alla fall, om jag kan lyckas få bort färgen. Men det känns inte som att det kommer hända. Men i alla fall, den färgen som jag väljer att lacka det bordet, matbordet med, kommer också vara den färgen jag lackar soffbordet med. Så vi får se. Vi var ju på IKEA och kollade på soffa. Och jag tror vi är överens. Jag tror det blir en Söderhamn. Även fast, alltså, min enda så här kritik mot den egentligen är att den är så jävla djup. Man kan ju liksom inte sitta upp i den så som jag gör nu, utan man måste ju ligga ner. Och om man vill sitta upp så har man ju absolut inget ryggstöd. Den är extremt djup. Och det är väl typ det enda jag inte tycker om. Men annars utöver det så är det väl typ det vi vill ha. Klassen går att ta av, den går att tvätta. Den har liksom lite högre ben så att robotdammsugaren går in under soffan. Den finns i klädsel som vi tycker om. Och sen är det även så här enkelt att hitta annan klädsel om man skulle vilja förändra den lite. Eller om den blir lite sönderklösen. Och man kan ju lite så här också typ bygga ihop den lite som man vill. Vi vill ju ha en schaslong liksom som man kan ligga på. Och sen kanske 3- eller 4-sitssoffa. Jag var lite inne på att jag ville ha så här typ en 2-sitssoffa och typ 2 fåtöljer ett tag. Men sen har jag insett det att det vill inte jag ha, för då kan inte jag och Sebbe sitta i soffan och tillsammans med katterna. Och det är ju liksom, det är det mysigaste som finns, att liksom ligga i soffan och så ligger katterna också där och så är alla samlade på ett och samma ställe. Och det kan man ju liksom inte göra om man har en 2-sitssoffa och fåtöljer. Och sen samma sak vi snackar om det också, så här, om vi har våra vänner över och sånt så sitter vi alltid, eller våra familjer, så sitter vi alltid i soffan. Och det är ju mer trevligt om alla liksom så här sitter samlade än om man så här uppdelade liksom. Jag tror vi är nästan 100% säkra på att vi vill ha den soffan. Och det betyder också att vi kommer ta med vår nuvarande soffa när vi flyttar. Så kommer vi ha kvar den ett tag och så köper vi ny soffa. Sebbe sa i sommar, men jag tycker, nej, vi kan vänta lite. Kanske i höst att vi köper ny soffa då. Det är ju inte så här brådskande. Det är ju inte hela världen. Men vi ville gärna veta det, om vi skulle göra oss av med soffan innan flytten eller om vi ska ta oss
tar du med oss. Just det, vi testade ju den där andra som vi också tyckte om. Den var ju mer så här nice för att den inte var så djup och den var också väldigt bekväm att sitta och ligga i och sånt. Men där kunde man ju inte ta av klädseln på själva sittdynorna. Och alltså, det är inte bra. Alltså det är så jävla lätt att bara spilla i soffan eller typ någon av katterna typ får för sig att kräka i soffan eller någonting sånt. Alltså jag och Sebbe, vi spiller i soffan hela tiden. Konstant. Det är så jävla osmidigt att inte kunna tvätta av klädseln. Alltså jag känner inte att jag vill köpa ännu en soffa som liksom är osmidig att ha. Jag futtade den klädseln som jag ville ha på Söderhamnsoffan också. Den hette typ någonting med beige. Men den är så här lite strukturerad liksom. Typ som vår soffa är nu. Så här när de Söderhamn ändå var ganska nya. Alltså det fanns ju typ så här bara typ träd. Tre klädsar till den. Och de var jättefula. Men nu har det faktiskt kommit mer klädsar som är snygga. Där är typ två olika beige. Vilket jag tycker är snyggare. Och sen så finns det ju andra externa företag man kan använda sig av. Och köpa klädsel. Sebbe var lite inne på det. Men jag tyckte att den klädsel som fanns på Ikea var snygg. Så vi kör på den. Tror det eller ej. Men det blev faktiskt soffan som Seppe ville ha från början. För vi har varit lite oense här från och till vad vi ska ha. Och Seppe har hela tiden sagt jag vill ha den, jag vill ha den, jag vill ha Söderhamn. Jag kan säga att det är en första gång vi har bestämt oss för någon form av möbel eller inredningsgrej till vårt hem. Som Seppe faktiskt har valt. Alltså nu när vi gick där på Ikea och så gick vi kolla på andra möbler och han bara så här går och tittar på så jävla fula grejer. Alltså så här, så fort någonting är liksom jättefult, ser jättebilligt ut och bara är så här alltså skit som jag aldrig någonsin skulle vilja ta innanför min dörr. Så jag bara springer fram till dig och bara, åh, det här var skitsnyggt. Det här hade jag velat ha och det här hade varit jättefint i vårt hem. Och jag bara står där och bara, det där kommer inte innanför vår dörr. Om ni undrar varför jag sitter här på golvet i sovrummet så är det för att Sebbe sitter och spelar. Och jag vill att ni skulle höra bra vad jag säger. Alltså det var ändå ganska bekvämt att sitta här. Solen står på som fan på lägenhet idag och det blir ju så jävla varmt just för att vi har så himla stort glasparti vid balkongen. Så jag har gömt mig här inne. Jag såg en topp igår som jag väldigt gärna vill virka. Jag har hittat garn som jag tycker om väldigt mycket som är lite så här typ beige-melerat som jag har tänkt att jag ska köpa senare. Men innan det så vill jag typ testa att göra det. Men jag har bara så här två garn av denna. Jag vet inte om det räcker. Jag tycker det är så himla svårt att veta hur mycket garn som går åt. Alltså det går ju åt jättemycket mer garn när man virkar. Alltså så här, jag följer ju inte några mönster eller så Jag kan aldrig så här kolla innan hur mycket som behövs. Och jag har inte virkat så pass mycket så att jag vet riktigt. Och sen när jag kollar på tutorials och sånt så brukar inte de personerna ha samma storlek som jag har. Då använder man ju heller liksom inte lika mycket garn. Så jag tycker det är svårt att veta nu hur mycket jag ska ha. Alltså varenda gång jag så här sätter mig ner och typ ska prata med så tar batteriet slut. Sådär. Det jag skulle säga är att jag så fram emot att så här kunna fixa en liten virkningshörna sen när vi har flyttat. Så att jag så här kan ha allting på ett samma ställe, organisera upp mitt garn lite mer, få det så här
fint. Alltså det har varit kaos i vår lägenhet sen vi var tvungna att så här riva ut alla kläder från walk-in closeten. Och det är några månader sedan nu. Jag hatar när det är så här stökigt. Så det ska bli så skönt när vi har flyttat och liksom så här har fått in allting. Och ja, vi kommer ju ha lite mer plats. Och vi kommer ha en klädkammare igen. Och ja, jag längtar så mycket tills vi liksom har flyttat in. Och när vi har fått in alla saker och organiserat in allting. Och man bara så här kan bara slappna av och bara allt är gjort. Och allting här i denna lägenheten är färdig med flyttstäd och vi har lämnat in nycklarna och allting är klart. Så man bara så här kan sätta sig ner i nya lägenheten och bara så här slappna av och bara... Och jag ser så fram emot sommaren. Dit vi ska flytta, alltså det är ett så fint område. Det är liksom... Alltså det är ganska nära här vi bor nu. Men det är typ bättre läge, det är typ mitt i ett naturreservat. Så det är... Alltså det är så fint. Och det är en park precis där vår lägenhet ligger. Och alltså bara så här naturen runt om är så fin. Så bara man så här går ut så är det typ drömmen. En liten bit bort är där en äng med hästar och grejer. Så kan man gå och kolla på dem. Och alltså jag älskar att gå runt där vi ska flytta. För det är så himla fint. Alltså det känns liksom som man typ är ute på landet och om man går en liten bit in så känns det lite som man är inne i skogen och sånt här. Det är verkligen så här natur runt omkring och jag älskar det. Jag känner att jag har en liten connection till naturen. Jag mår alltid så bra när jag är ute i naturen. Det är fint väder och man ser massa djur och gröna växter. Och det ska bli så skönt i sommar att bara så här gå ut ur vårt lägenhetshus och liksom vadda då typ. Nu börjar solen gå ner. Jag blir lite bländad, men det är inte lika varmt här mer. Ska vi kolla in färgen? Jag behöver ändå stänga här ute. För så fort inte solen är framme så blir det jättekallt. Alltså det ser inte ut som det har hänt någonting. Jag tror faktiskt inte att jag kommer kunna få av all färg på ett bra sätt. Det kommer ta jättelång tid. Så jag tror faktiskt att jag får ge upp på den där idén med att betsa bordet. Jag får måla den i någon nyans. Och jag tror att det blir... beige, faktiskt. Jag har ju lite tid att tänka på det. Jag ska inte göra det förrän vi har flyttat. Nu kan jag faktiskt sitta här istället i soffan. Jag behöver inte sitta och gömma mig in i garderoben. Jag fick sätta på ett nytt sånt här slippapper. Men jag har inte plockat undan det. Sådär. Båda katterna låg och sov inne. Bland typ kläderna i garderoben också när jag var där. Men de gick ut nu. Så nu kan jag faktiskt stänga. Ni ska få se dem. Här är de. Kolla så söta. Så söta. Hej. Hejsan. Så säger man. Hejsan säger man. De har spytt på sin låda. Så vi borde faktiskt slänga den. Men de älskar den så mycket så det känns så elakt. Men ja. Det är ganska äckligt. Igår så lagade jag potatis med kotletter till Sebbe och jag hade halloumi så jag gjorde extra mycket så vi hade till idag också så vi kan värma upp i mikron. Jag behöver plocka upp lite grejer till imorgon. Jag ska ha matlådor. Så vi har ost. Ska jag bara lägga den här i kylskåpet så länge. Jag ska göra pasta med skinka och ostsås. Till Seppes lunchlådor. Så hittade jag så här på extra pris. Det var typ någon
kycklingstekkorv, så egentligen typ falukorv på kyckling. Men jag tänkte att jag ska skära upp det och steka och använda det istället för att ha typ ingen så här nice skinka. Och sen till middag, till oss ska jag göra ris med en gryta på grönsaker och tofu. Men grönsakerna så här, jag känner inte att jag behöver ta upp dem för alltså, det går så himla snabbt att tina det. Direkt. Något som vi måste göra imorgon också är att städa undan lite, för på måndag så ska vi ha förbesiktning. Så det kommer komma hit någon och ska kolla hur lägenheten ser ut och typ om det är någonting som vi behöver fixa innan vi flyttar ut och så. Men alltså jag är så här, alltså jag är så orolig över att vi ska, för att jag, alltså så här, jag har läst skräckhistorier om Newsec, att det har hänt väldigt många, att saker och ting har sett dåligt ut och typ varit i sönder i folks lägenheter och det har sett, så när de, sett ut så när de flyttat in, och sen när de har flyttat ut så har de liksom fått en räkning skickad till dem för att det skulle åtgärdas, och så har det liksom inte ens varit deras egna fel och de borde inte betala för det. Så jag är så rädd att det ska hända oss att vi kommer få en räkning på typ fuktskadade golvet i köket, alla dörrar som är sönder och så här saknar färg och har annan konstig färg på sig. Typ att alla köksluckor är sönder och har tappat färg och liknande. Ja, det finns massa sånt. Och jag är så rädd att vi bara så här kommer få en räkning skickad till oss efter vi har flyttat ut, på att de har behövt fixa det och så debiterar de oss för det. Självklart kommer vi inte betala det om det händer, utan vi kommer ju bestrida en sån faktura. Men alltså det är så himla tråkigt att behöva hålla på med sånt. Det tar liksom lång tid och det är så här jättejobbiga processer att hålla på med. Så man slipper ju helst det. Men jag hoppas verkligen att vi slipper det. Alltså jävlar när eyeliner satt. Jag brukar inte lägga så här flytande eyeliner. Jag har inte gjort det på flera år. Men min eyeliner är nästan slut. Så ni får jättegärna lämna tips på bra vattenfast svart flytande eyeliner. Jag vet att förr när jag använde eyeliner så här varje dag, så använde jag Kat Von D's tattoo liner. Men ja, det är ju typ så här 8 år sedan nu. Så jag vet inte, vad finns det för bra? Vilka är bra? Vilken ska jag ha? Det var faktiskt för allt för dagens vlogg. Jag hoppas ni tyckte det var kul att hänga med och kolla lite på soffa. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!